This is the way I wanna live. Nej, jag tänker inte prata engelska. Så, en tunna med mjöl. Så. Välkommen tillbaka till Alkoholist TV. Jag sitter här i och på den väg jag vill vara. Viking helt enkelt. Och jag passar på att ta Martin Eriksson, E-Types, Einför, hans krog i Gamla stan Stockholm, har gjort via Fjällholmarnas bryggeri en hjortronmölska, en öl, 6,5%, skitsnygg. Einförs logga där. Där har man ju varit så ätit och druckit. Och så finns här vikingatema på glaset också. Allt ska vara det, fast jag bor i 2022. Nog om det, jag är nyfiken på det här. Jag ska lukta på den först. Jag läste någonting om att det är, självklart så är det hjortron, eftersom det är hjortronmölska. Och det står även fruktesmak med liten sötma, inslag av ambrosiakaka, fläder och hjortron och honung. Fylligheten är klockan 4 på smakklockan, som det kallas. Och bäskan är klockan 3 och sötma klockan 3. Men på vikingatiden fanns det ingen tid, även om det heter vikingatid. Så nu kör vi. Oj. En fläder direkt, tror jag. Hjortron. Jag har aldrig smakat hjortron. Jag vet inte hur det smakar. Eftersmaken är påminner om en vanlig IPA nästan. Som honung och... Ja, fläder har det förekommit så, men honung är väl tydligt. Och sen en och annan ambrosiakaka eller sockerkaka, det har man ju smakat. Så att eftersmaken gör att det blir som en vanlig IPA nästan. Och inte mig emot, men jag tycker det är kul att prova och köra vikingastil. Lite för frän doft för mig i försmaken, tycker jag. Men i övrigt så... den är rimlig, alltså den är bra och den har den här fylligheten som de beskriver. Jag tycker det är svårt att bedöma fyllighet egentligen. Jag är nästan lite tagen av den också. Jag tappade lite fokus. Nej, men jag tycker den är trevlig. Som sagt, lite för frän smak i början, men annars så, det överlever jag. Helt okej, alltså. Så att den är rimlig, bra, helt okej. Så, i betyg... Ja... 3,7. Tycker jag, ändå. Så att... jag tar en avgörande klunk till här, så alltså. Det blir inga förändringar, utan det är den här tydliga som jag sagt, att det är fränsmak i början och sen blir det en IPA-smak i eftersmaken. Inget konstigt egentligen, utan det är så det är då. 3,7. Kul att de gör det här och hoppas att det kommer flera varianter. Det kan jag uppmuntra till. Så, skål på gossar. This is the way. Hej.